Om du ännu inte vet vem Johanna Wallroth är så är det hög tid att lära känna henne. Vid 29 års ålder är hon anlitad av ledande konsert- och operahus, både i Sverige och internationellt. Och nu är Johanna Wallroth också klassiska artisten i P2. Men hur började det? Man kan absolut säga att jag har musiken med mig hemifrån, för mamma är sångerska också och sjöng på operan i kören där under hela min uppväxt. Så jag var ganska mycket där, liksom, satt i logen eller satt på körrep och väntade på mamma. Tills någon ålder så trodde jag nog att liksom, ja, men det är ju det som mamma jobbar med, eller liksom, man är operasångerska. Men det var framförallt operans dansare som gjorde intryck på Johanna. Under uppväxten sjöng hon visserligen i kör, men dansen blev hennes stora passion och på gymnasiet började hon i ballettskola. Men insåg ju ganska snart att så här, jag är inte bäst i klassen på det här. Det är ganska osannolikt att jag kommer få dansa liksom, de solorna som jag drömde om. Och sången fanns alltid med där i bakhuvudet. Liksom, att det där var någonting som jag hade ganska lätt för, kommer jag ihåg. Så jag började ta sånglektioner sista året i gymnasiet och blev ganska snabbt liksom, väldigt fokuserad. För att satsa vidare på sången sökte Johanna in till en skola i Wien. Totalt blev det 6 års studier i den historiska musikmetropolen. Där hade vi dans, teater, språk, sånglektioner förstås. Massa coachings med pianister som var specialiserade på olika saker, olika repertoar. Någon för Mozart-recitativ som man jobbat med, Riccardo Muti. Om man hade något speciellt som man förberedde, då kunde man verkligen plocka tips från jätteduktiga personer. Vid sidan av kunskap kring repertoar och teknik finns också den mentala biten. Hur man hanterar stress och press och tar emot kritik. Att vara sångare är väldigt personligt, säger Johanna. Hon är sitt instrument, har alltid med sig rösten. Och i det ligger en stor sårbarhet. Allting hörs i rösten. Alltså om man har ett bråk eller en jobbig dag eller kommer från någonting känslosamt, då kommer det antagligen påverka rösten. Eller liksom då får man hjälpa sig själv så gott man kan för att inte förstöra en föreställning eller så. Och det är ju så här, på gott och ont, det är också en väldig tillgång att man kan ha så mycket i sin röst. Liksom. Men det är också när man får kritik, så är det väldigt lätt att det känns som att man tar det väldigt personligt. Så det får man akta sig för. Samtidigt som man måste vara liksom sårbar och en känslig person, tror jag, för att kunna vara en bra sångare. Nu är Johanna Wallroth tillbaka i Stockholm. Under hösten gör hon bland annat Mozarts Requiem i Malmö och sjunger på prisceremonin där solisten Jojo Ma tar emot Birgit Nilsson Prize. Och så ska hon på turné med Amsterdam Sinfonietta och trumpetaren Håkan Hardenberger. Dessutom hörs Johanna återkommande i P2 eftersom hon är utsedd till klassiska artisten. Ni kommer höra mig i konserter från Berwaldhallen med Sveriges Radio Symfoniorkester och Radiokören flera gånger. Men också från andra orter när jag har konsert med andra orkestrar eller pianister. Framöver vill Johanna också sjunga fler och större operaroller. En dröm är Susanna i Mozarts Figaros bröllop. En annan är en True Love i Rucklarens väg av Stravinsky. Hennes aria ur den operan har jag också sjungit väldigt mycket. Och har mycket att tacka för. Det var med den arian som jag vann en stor internationell tävling för några år sedan. Så den har liksom en särskild plats i mitt hjärta. Yeah.